Romarriket. Romarriket var ett imperium som fanns under den epok vi i historien kallar för antiken. Romarna kopierade en hel del bland annat inom kultur- och gudavärlden från grekerna. Men man gjorde om det så att det skulle framstå som att det var romerskt. Man bytte namn på grekiska gudar rakt av. Zeus i grekisk mytologi hette till exempel Venus i romersk mytologi. Romarna skapade byggnader såsom till exempel akvedukter och det berömda Colosseum. Colosseum är en av de byggnader som fortfarande finns kvar idag och som man kan besöka om man är i Rom. Colosseum har blivit en av Roms riktigt stora turistattraktioner idag. I Romarriket infördes kristendomen som en statsreligion. Kristendomen fick således ett väldigt stort inflytande på Romarriket. Eftersom latin var det språk som talades officiellt i Romarriket blev latin det officiella kristna språket. 753 år före vår tidräknings början grundades Rom. Rom kom snabbt att bli handelscentrum i Europa med sin centrala plats vid Medelhavet. Alla ville till Rom för det var där den stora marknaden fanns och all kunskap dessutom. Man brukar använda uttrycket alla vägar leder till Rom av det skälet. Kontrollen över Medelhavet blev central då den som hade den kontrollen kunde kontrollera handeln i regionen kring Medelhavet. Romarrikets historia brukar delas in i fyra perioder. Kungadöme. Romarriket styrdes av kungar. Perioden varade mellan åren 753 före vår tidräkning till 500 före vår tidräkning. Republik. Romarriket styrs av en senat som består av 300 ledamöter från den rika delen av befolkningen. Perioden varade mellan åren 500 före vår tidräkning till 44 före vår tidräkning. Kejsartiden. Romarriket styrdes av kejsare. Perioden varade mellan åren 31 före vår tidräkning till 456 vår tidräkning. Romerska delningen. Östrom varade mellan åren 330 vår tidräkning till 456 vår tidräkning. Västrom varade mellan åren 330 till 1453 vår tidräkning. Julius Caesar kom in via militären som fältherre för att sedan bli general och därefter senator. Julius Caesar vann flera framgångsrika slag i Gallien och vände sedan sina trupper emot det ledande skiktet i Rom och vann den striden. Julius Caesar blev den första kejsaren av Rom. Julius Caesar mördades av de senatorer som blivit avsatta för att de å sin sida ville ha tillbaka makten över riket. Efter Julius Caesar var död så inleddes ett inbördeskrig. Inbördeskriget i kölvattnet av mordet på Julius Caesar vanns av Augustus som blev kejsare i Rom. Pax Romana som betyder freden i Rom åstadkoms och den råder i cirka 200 år.